Steg 4. Bedöm och välj alternativ med hjälp av rätt metodik. Det finns tyvärr flera skräckhistorier över osund substitution, alltså när man har bytt till ett alternativ som var lika illa eller värre än kemikalien som man bytte från. Det här steget ger en inblick i hur du ska tänka för att genomföra sund, informerad substitution, då det finns vägledning för att göra just genomtänkta beslut för bättre alternativ. Principerna som jag kommer att prata om kommer från metoden Alternative Assessment och har ett mer holistiskt tankesätt när det kommer till att välja alternativ, så att det inte blir ett förhastat och ogenomtänkt beslut. Jag kommer att prata om olika aspekter som är viktiga att ha med sig, som funktion, toxikologi, livscykel och ekonomi. Jag ger även exempel på en enklare toxikologisk modell som du kan följa för att gallra ut alternativ som helt enkelt inte håller måttet. Men för att beskriva osund substitution med ett exempel så finns det ett känt, bisfenol A i kvitton, som på grund av dess hormonstörande egenskaper och utbreddhet i samhället fasades ut, men ersattes istället med andra bisfenoler som inte var lika undersökta eller reglerade. Idag vet man att alternativen också hade hormonstörande egenskaper eftersom man just bytte till andra bisfenoler. Men globalt och på EU-nivå så finns det initiativ för att förhindra den här typen av osund substitution genom att lagstifta grupper av kemikalier istället för en och en som det har gjorts tidigare. Men det är inte bara viktigt att titta på modeller och metoder för att jämföra olika alternativ, utan Alternative Assessment handlar också om principer som är viktiga att ha med sig genom arbetet och processen. Och transparens är en kärna i det här arbetet för dina varför, av vem och med vad som grund. Rätt kompetens behöver göra rätt beslut på rätt plats. Arbetet behöver dokumenteras och metoder som ska användas för att välja alternativ definieras i förväg så att det inte justeras efterhand för att påverka objektiviteten eller val av alternativ. Och det ska även göras en uppföljning av substitutionens resultat. Det finns flera detaljerade ramverk och guider för hur du ska jobba med Alternative Assessment, och ramverken finns samlade på OECDs hemsida i deras webbaserade verktygslåda med det rätt så långa namnet Substitution and Alternative Assessment Toolbox. För det övergripande arbetet så behöver du även sätta upp vilka mål och värderingar som du har, eftersom din främsta drivkraft kommer påverka val av alternativ. Varför genomförs substitutionen? Är det lagstiftning, förbättrad arbetsmiljö, hållbara värderingar, marknadens efterfrågan, eller vill du helt enkelt göra bättre och sätta egna mål? När det kommer till själva bedömningen och att jämföra alternativ så kan det förenklat beskrivas som att du prioriterar toxikologi i toppen och går sedan vidare med funktion och andra egenskaper. Genom att börja själva bedömningen med toxikologi så får du även full förståelse för miljö- och hälsokonsekvenser som ditt val kommer göra. Men det är även i det här steget som du utesluter det alternativ som faktiskt inte är bättre än det ämnet du ska substituera. Och på så sätt så undviker du både osund substitution och framförallt onödigt arbete. Så om vi tar ett exempel. Jag har en lista med alternativ och jag tittar på toxikologin utifrån förutbestämda kriterier, till exempel modellen jag kommer gå igenom eller utfasningsämnen från steg 2 och utesluter. Sedan går jag vidare och jämför funktion och tittar på det antingen praktiskt eller teoretiskt och utesluter det som inte håller för min tekniska specifikation. Och sen finns det givetvis andra viktiga aspekter som livscykel, ekonomi eller lukt. Efter den här stegvisa bedömningen så har vi i slutändan ett val som är genomtänkt. Och för att gå igenom ett exempel på hur du gör i första steget och utesluter alternativ utifrån toxikologi så kommer vi titta på den så kallade kolumnmodellen. Modellen bygger på att du tittar på 5 kategorier av fareegenskaper. Det är fara för människa, till exempel om alternativet orsakar cancer. Det är fara för miljö, till exempel mot fisk, eller fysikaliska egenskaper som explosivitet eller brandfarlighet. Om det är så att du är obekant med dessa fareegenskaper så rekommenderar jag att du pausar utbildningen och bekantar dig med dessa. De 2 sista egenskaperna fokuserar på exponering i arbetsmiljö och definieras utifrån spridning som mäts i ångtryck eller hur systemet ser ut. Är det ett öppet eller slutet system? Detaljerna gällande bedömning för varje kolumn eller fareegenskap är tydligt definierade i modellen och fungerar ungefär som en checklista. Utifrån checklistan så klassas varje kolumn med fareegenskap utifrån 5 riskkategorier från 1 väldigt hög risk till 5 försumbar risk.
Så om ett alternativ som du tittar på är klassificerat som cancerogent så hamnar det i kolumn 1 i riskgrupp 1, skada för människa. Du behöver genomföra den här bedömningen för varje alternativ. Sedan jämför du alternativen med ämnet du vill fasa ut för respektive kolumn. Du jämför alltså fara mot människa med fara mot människa för att fastställa att alternativen verkligen är bättre. Om alla 5 kolumner av faroegenskaper har lägre risk än ämnen som ska fasas ut så blir valet väldigt lätt. Men i de flesta fall så kommer alternativen förmodligen vara bättre i vissa kolumner och sämre i andra. Så du kommer behöva ranka vilka faroegenskaper som är mest relevanta för dig. Om källor till antändning inte kan uteslutas så kommer ämnets egenskaper för exempelvis brandfarlighet och explosivitet väga väldigt tungt. Om det är så att det saknas information för en viss faroegenskap för ett visst alternativ så används försiktighetsprincipen och utgår från att det alltid finns en viss nivå av risk. Hur det funkar mer detaljerat för respektive faroegenskap är inbyggt i modellen och finns i instruktionerna. Och det är viktigt att komma ihåg att avsaknaden av toxikologisk data betyder inte samma sak som ett alternativ är säkert. I steg 2 nämnde jag även prioriterade riskminskningsämnen. Det är alltså ämnen vars exponering avgör om det behöver fasas ut eller inte. Och exponering beskriver hur ett ämne sprids under produktion eller från produkten före eller efter användning och vem eller vad som kan vara mottagaren av ämnet. När du jämför alternativ så är det viktigt att tänka på att exponering kan variera både beroende på alternativets egenskaper och hur mycket eller lite som du behöver använda av alternativet. Och det kommer påverka den totala risken. Och för att ge några exempel på olika frågor som kommer upp när man ska definiera exponeringen så är det delvis hur produkten används. Är det med hand, med verktyg, ska det andas in eller sväljas? Vem eller vad är den menade mottagaren? Är det hud? Ytor inomhus, ytor utomhus, mat eller jord. Hur kan ämnet transporteras under och efter användning? Är det genom avdunstning, tvätt eller kan det tas upp av växter? Och sist men inte minst, vad kan exponeras som inte är den huvudsakliga mottagaren? Efter att du jämfört alternativ utifrån hälso- och miljörisk och uteslutit det som du bedömt som för skadliga så görs den tekniska utvärderingen som varierar beroende på din egen industri. Kemiska eller tekniska egenskaper listas och graderas antingen kvantitativt, kvalitativt eller bara acceptabel, oacceptabel. Samla in så mycket information du kan om ämnet eller alternativets egenskaper och jämför därifrån. Sedan finns det såklart andra egenskaper att ha i åtanke när du jämför alternativ som påverkar valet livscykeln. Hur mycket energi används och vilken typ av energi. Påverkar det mängden kemikalier eller material som behöver användas? Hur är det med vattenanvändning? Är det någon skillnad i utsläpp? Kan alternativet säkerställas vid leverans? I slutändan så kommer du i alla fall ha gjort ett val som är genomtänkt och det kommer ha krävt avvägningar under processen. Det är nog väldigt unikt att ett alternativ är bättre ur alla aspekter och det viktiga är att du har tänkt till för att undvika negativa konsekvenser som hade kunnat förutsägas från början. Och om vi då ska återkoppla till mitt hypotetiska exempel om soffan från tidigare steg som har följt med i trappan så upptäckte jag i steg 1 att det tillsattes ett flamskyddsmedel i stoppningen som i steg 2 visade sig vara ett skadligt utfasningsämne. Flamskyddsmedlet tillsätts stoppningen för att förhindra antändning då materialet fattar eld lätt. Så i steg 3 så identifierade jag 5 olika alternativ utifrån de 5 substitutionsstrategierna. Första strategin, uteslut funktion, blir svår eftersom det finns lagkrav på flamskydd i vissa länder och det är svårt helt enkelt för mig att påverka på kort sikt och jag vill fasa ut det här ämnet nu. Andra strategin, ändra process, handlar om att begränsa risken att soffan fattar eld. Detta kan uppnås genom att exempelvis kontrollera vart soffan placeras eller inte ha elektricitet eller ljus i närheten och det alternativet är inte riktigt realistiskt. Tredje strategin, ändra material, föreslog att byta från lättantändligt polyuretan till ull, ett material med egna inneboende flamskyddsegenskaper. Och även om jag tycker att ull är ett spännande material som vi inte tar vara på i Sverige så finns det inga leverantörer av ullstoppning i mitt hypotetiska fall. Femte strategin var ändra kemikalier, alltså att byta till ett annat flamskyddsmedel med mindre skadliga egenskaper. Tyvärr så är det i mitt fall hög ovisshet gällande de nya alternativens toxicitet, men även hur flamskyddet interagerar med polyuretanen och därmed funktionen på soffan. Så jag valde att gå med den fjärde substitutionsstrategin, ny produktdesign.
Alltså att jag nu tillverkar soffor med ett lager tät textil mellan yttextilen och stoppningen, vilket förhindrar antändning av soffan mekaniskt istället. I verkligheten så var det så här IKEA gjorde när de fasade ut kemiska flamskyddsmedel i sina amerikanska soffor. Så det var kanske inte min idé från början, men visst är det en smart lösning. I steg 4 så har vi gått igenom viktiga principer för att välja bättre alternativ till skadliga kemikalier och en enklare modell som kan användas för att gallra alternativ som inte är bättre ur toxikologisk aspekt. Jag har också genomfört en informerad substitution som jag är väldigt nöjd med. Men ibland är det så att det inte finns tillgängliga alternativ som är bättre och då behöver det tas fram nya. I nästa steg så diskuterar jag resurser för den som vill ta fram nya hållbara alternativ och trendspaningar till varför utfasning av skadliga kemikalier är en viktig del i omställningen till ett mer hållbart samhälle.